Hej allesammans, nu ska jag utforska ett gammalt spel som är det här annat. Om man säger så. Jag vet inte vad som hände med förra filmen. Min iPhone 12 mini har fortsatt spratt, så jag måste spela in på nytt igen. Så. Lalala, kuta. Det var det någon gräsmatta eller något is. Kontrasten på min karaktär tycker jag är lite för mörk. Vad kan det bero på? Ingen aning. Is. Det är svårt att spela in och hålla telefonen i en annan hand. Så jag knyter runt lite här. Wii! Oj, jag dök ner någonstans. Så. Så himla kul. Oj. Finns det mer att utforska? Det här spelet är ju helt gratis. Gratis är gott, tycker jag. Min gamla TV levererar dataskärmen nu, så. Så himla härligt. Se här. Hitta ut ifrån djungeln här där. Hitta ut någonstans. Springer runt lite grann bara. Nej, jag tror tyvärr att jag har sprungit vilse här, så... Jag tror tyvärr att jag är vilse, så att... Se, B. Där har ni username, det är mitt användarnamn. Varg. Vargen lever, precis. Och jag då trycker på home, alltså här. Och sen går hem, för jag tror att jag går vilse. Och sen går jag till London Cave. Nu ska vi se här vad som händer. Lalala. London Cave. Okej. Se vad jag kan skjuta nu. Så det är någon inne här borta. Och så simma. Vargen kan simma. Vargen kan simma. Ja. Vi kan dit till den där portalen här. Till portalen. Simma in i den där portalen. Come on. Simma in i portalen. Tack så mycket. Helt dött här också. Det var ju tråkigt. Jag så hade hoppat på att någon skulle vara här. Tyvärr så är spelet ganska dött nu. Synd nu. Men jag tycker det är ganska kul att bara kuta runt lite grann. Försöka hitta nya vänner på Feralhat med mera liksom. Det blir mycket som helst att utforska. Singeling.